God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det torsdag, syns ingenting, den 31 december och klockan är 10:51. Och idag så är det ju nyårsafton. Och då tänkte jag för skojs skull att varför inte göra en vlogg? För att faktumet är ju att jag kommer sitta själv här hemma ikväll. Med katterna. För att Carlis, han ska jobba hela helgen. Så då tänkte jag, häng med mig på min nyår. När jag gör ingenting. Och bara sitter hemma. Way! Så jag ska försöka ta mig upp. Men det blev lite sommaren. Ändå acceptabelt för att jag har jobbat röven av mig. Under jul. Alltså jag har inte haft den enda julledigheten. Så att den här helgen är liksom första gången jag kan typ inte göra någonting. Men jag ska idag... Nu egentligen strax redigera min bullet journal video för januari. Den har varit lite sent ute med det för att alltså, det har varit så mycket att filma och redigera och skit. Så jag har inte hunnit med. Och sen så var min dator kaos en dag. Så att det gjorde också att det blev lite problem. Men nu, jag minns inte, hur länge sedan var det vi visade Kasper Alfons? Det var väl typ på dag 5 sist. Hur länge har vi haft Kasper? Tre veckor? Ja, jag tror det. Ja, men typ 3,5 vecka har vi haft han. För jag får med 15 och 15 eller något. Mm. Så de är best buds nu. De sover tillsammans, de äter tillsammans, de skiter tillsammans. På riktigt alltså, de tränger sig in båda samtidigt och skiter tillsammans. Så att det har inte varit några problem faktiskt. Jag ska gå upp. Carl. Okej. Okay. Jag ska sätta mina klipp på inladdning på datorn. Det tar ju ett tag. De sitter på riktigt på varsin sida av dörren. Alltså snälla. Så då. Jag ska dra igång datorn. Det här är min gamla dator som jag ställer upp en gång i månaden. Vänta, sladdar man inte i. En gång i månaden för att göra bullet journal video. För att, alltså ni fattar inte hur tung en bullet journal video blir. Alltså det är liksom timmars material som komprimeras till en 10 minut-ish video. Åh, alltså det är en pärs alltså. Okej, här har jag alla grejerna. Sådär, nu håller jag på att ladda in massa klipp. Vi får se hur lång tid det kommer ta. Men ni kan ju få träffa Kasper då. Här har vi skitungen. Se, hej Kasper. Här har vi honom. Bråkstaken. Nej, det är ju fint. Vi har konstaterat att Alfons när han var liten, han var en busunge. Det här är en bråkstake. Men det är helt okej. Okay. Oh, alltså han har ju svårt, han vill ju så gärna vara med Alfons. För att nu sitter Alfons och äter, då ska ju han givetvis göra detsamma. Alltså snälla. Alfons vill också säga hej. Det tror jag att du vill. Här har vi Alfons gubben. Alltså han är så stor. Oj. Han är gigantisk. Han har ju verkligen lugnat ner sig sen Kasper kom. Jag ska visa er för att i julklapp så fick jag av Carl Matteus muggar, för det önskade jag mig. Oj. Jag fick dessa tre för jag ville dricka varm choklad i dem. Alltså så fina. Så this is what I got for Christmas. Nej, men, de här fick jag i alla fall. För att jag vill ju någon gång liksom byta ut vårt porslin. För att det är väl en kul grej. Och en investering liksom, det håller ju så att det inte är hela världen. Men då så har jag ju nu köpt lite som kom igår. Som jag ska visa er. Alltså det är ju lite så här, man tar lite successivt med Matteus. Jag har ingen tanke på att direkt använda upp en hel månadslön för att köpa nya tallrikar. Det kan vi ta lite lugnt med liksom. Ni vet ju att jag älskar färg, så jag tänkte att varför inte mix and match colors liksom. Det finns ju inget som säger att man måste ha samma färger på tallrikar och sånt. Så vi köpte två skålar till en början liksom, för vi är ju två pers liksom. En grön för Bayern och en rosa för Lisa. Bayern. Jättefina. Sen så köpte jag den här lilla skålen. Så fin, alltså tänk till, det märkte vi igår liksom. För vi hade en side salad. Och då
var det en briljant idé att man kan ha den här vid sidan av och ha sin sallad här på. Exempelvis. Eller vad man än vill ha på den. Och sen köpte jag några av de här skålarna för att jag blev så kär i dem. Här tog jag då färgen pink. Alltså ni ser ju. Så fin. Jag tog också i den här färgen. Ocean. Och sen tog jag även i färgen orange. Den här. Alltså så roligt att ha färgglada. Och i och med då att det är nyårsafton idag så har ju vi, eller jag, skaffat in lite snacks för mig ikväll. Okej, så nu ska vi göra en haul på vad jag ska ha ikväll. Jag har köpt min favoritdipp. Estrella sour cream. Det finns inget bättre. Och till det så är det ju givetvis sour cream chips. Sour cream dip, sour cream chips. Det sviker aldrig. Och sen, jag är ju verkligen en sån att jag kan inte bara äta en sak utan jag måste liksom kombinera två smaker åtminstone. Jag har köpt ostbågar, det är inte så mycket värre än så. Jag ska spela bingo lotto. Alltså, du skriker 70 plus om mig. Nej, men... Här har vi den. Gånger två. Nu ska det vinnas bilar! Och jag har ju börjat spela Hay Day igen, hörni. Det var på grund av Johanna Ottsson. Hon gjorde ner en video och då fick jag bara, aha, just det, Hay Day existerar. Alltså jag hade på riktigt inte spelat det på 3 år, stod det. Fattar vad sjukt. Och så har jag fått med mig Carl också. Du har kommit långt på bara några dagar alltså. Ja, det är väl 18. 18 va? Alltså så sjukt och jag är på level 40. Åh, just det! Det måste jag ju smaka. Varför sa du ingenting? Jag köpte igår... vad heter det? Activia. En lite såhär drickyoghurt som är bra för magen. Alltså jag... Activell. Activell. Mell. Jag har ständigt problem med min mage. Jag har ont i magen när jag har ätit och sådana saker. Den här. Actimel. Jag har aldrig druckit en sån här. Åh, den luktar gott. Den var jättegod, Alice. Men hallå, du ska åka snart, va? Yes. När åker du? Vad ska jag göra i 4-5 dagar? Utan dig, när jag har min ledig tid här faktiskt. Utan dig. Ta alltså, katterna. Leka med dem. Ja. Alltså, vi igår, vi tränade. Alltså, det första gången jag tränar på, aha, jag vet inte hur många månader. För att jag, ja, det är mer typ min resa med det. Men det gick skitbra. Alltså inga dåliga tankar eller någonting. Vi åt en god näringsrik middag sen efteråt. Inga dumheter liksom. Men alltså jag har så ont. Aj! Oh. Alltså vi gjorde ett magpass och ett armpass. Alltså vi gjorde massa sådana här sjuka övningar. Alltså aj! Och vet du vad, Carl? Mm. Aj! Det är nu din julklapp kommit till användning. Aj, aj, aj! Jag fick ju en massage... grej av honom. För att alltså, han är ju min professionella massör varje dag. Så att nu har han blivit avskedad och jag har en ny arbetskollega. Jag har tagit semester. Ja, du har tagit permanent semester. Den här, hörni, alltså den är helt magisk. Så ska ni köpa en sån här, köp den. Detta är från Flow Pillow Heat. Så där, nu är klockan 1 och Carl har åkt och jag har nu blivit klar-ish med min bullet journal-video. Och så ska jag lägga in det här på min andra dator och fixa med musik, fixa med färgkorrigering och så. Och jag la upp på min Instagram att jag är lite nojig över hur katterna ska reagera ikväll just för att vi har ju inte haft våra katter under nyår utan vi skaffade ju Alfons i januari. Och nu Kasper, så att vi har ju inte haft dem under nyår. Och jag vet inte hur det kommer se ut med raketer i år. Förra året så var det bara ett ställe som arrangerade raketer och det var bortåt i stan. Men det verkar inte som att det ska vara något sånt på det sättet i år utan för att när vi åkte till ICA Maxi så åkte vi förbi ett ställe där det stod att det inte är olagligt med fyrverkeri i år så typ vem som helst kunde köpa det. Så jag vet inte ifall det kommer skjutas hej vilt här i stan liksom, typ 50 meter ifrån en, vad vet jag liksom. Så jag är lite nojig över det, men jag la upp om det på min Insta-story att jag är lite nojig och då
var det folk som tipsade om att sätta på musik eller tvn, vilket blir perfekt för jag ska ändå spela bingo liksom, så tvn kommer ju rulla, så att förhoppningsvis är det ingen fara. I väntan på min video så har jag tänkt att jag ska äta lite. Igår på min instastory så berättade jag att jag gjorde mitt första träningspass på flera månader. Som ni såg i mitt 2020-video, eller bara generellt ifall ni följer mig, så vet ni att jag har ett mål att kunna träna hälsosamt. För att jag tycker att det är väldigt kul att träna, och det är ju bra för kroppen att träna. Men igår så gjorde vi ett pass, jag och Carl tillsammans. Och bara så här lättsamt, inte för high tech liksom. Och jag tycker att det är väldigt betryggande typ att han är med när vi gör det, för att han vet ju my struggles. Så att vi kunde göra det tillsammans, så att det blir en rolig aktivitet tillsammans så. Och då så här på min instastory så la jag upp det, att jag var stolt över det för den dagen. För ni vet ju typ i min bullet journal att jag skriver ner saker jag är tacksam för och så här. Så då berättade jag att det här är jag stolt över idag, och sen så frågade jag, vad är ni stolta över att ni har gjort idag? Och när jag läste vad folk skickade in så insåg jag verkligen att jag inte är ensam i det här, utan det är verkligen så många som följer mig som har samma problem och kämpar med att bli frisk från en ätstörning. Och jag vill ju då kunna prata om detta, och jag fick så mycket meddelanden att folk är så tacksamma över att jag tar upp det. Och det vill jag ju absolut fortsätta att göra, men det är så svårt att kunna göra det utan att trigga någon, för det är liksom det sista jag vill. Jag vet ju själv hur det känns att bli triggad av grejer. Och tidigare i år så berättade jag i någon vlogg så att jag har slutat visa vad jag äter i vloggar typ. Jag vill bara fråga er liksom, hur vill ni att jag ska göra? För att jag vill ju verkligen prata om och visa hur det går för mig liksom. Samtidigt så vill jag ju visa att jag äter, för att jag vill inte att det ska framstå som i mina vloggar heller liksom att nej, men hon äter inte. Jag äter frukost, jag äter lunch, jag äter mellanmål, jag äter middag, jag äter kvällssnacks. Men något som är väldigt betryggande i alla fall, det är att jag har kommit så långt i min återhämtning eller att bli frisk, att jag äter vad som helst. Alltså det finns ingenting som jag inte äter på grund av min ätstörning, det ska ni veta. Alltså det var ju aldrig på tal för något år sedan eller flera år sedan liksom. Så det ska ni veta. Men nu ni ser, jag äter alla måltider om dagen. Och det ska ni veta. Alltså det är verkligen så svårt att veta liksom i vilken grad man kan prata om mat. Så därför känner jag ändå att jag kan på något sätt få in mat i mina videos, för jag vill ju visa att jag äter. För det kan bli fel på det sättet jag inte visar. Så det är liksom så här, man måste hitta en balans på det. Jag har nu ätit och lite som det jag pratade om. Jag är verkligen så stolt över att jag har nått mitt mål gällande maten. Jag har inget problem med maten längre, och det har tagit mig år att komma till det stadiet. Men det är jag så stolt över. Och sen kämpar jag liksom med att kunna träna hälsosamt. Har inte nått det målet än, men jag jobbar på det. Och hoppas att denna gången kanske jag lyckas. Det är så roligt när man märker att man har nått ett mål i sin tillfriskningsresa. Att jag äter vad jag vill när jag vill, och aldrig känner ångest efteråt. Alltså jag trodde aldrig att jag skulle komma till det stadiet faktiskt. Och det bevisar verkligen att det går. Nu blir jag tårögd, men liksom jag har nu alltså stadigt i typ ett år eller mer haft en endast bra hälsosam relation till mat. Och det är helt sjukt för mig, alltså att jag har klarat ett år utan att få ångest efteråt. Nu så ska jag fila ner mina naglar. Det här är mina julnaglar. På den här handen har jag tappat tummen, på den här har jag tappat pek och lillfinger. Jag tänkte ta och fila ner dem nu, för att jag ska låta mina naglar få vila lite. Och ni får verkligen supergärna berätta vad ni tycker om sån här lugnare vloggar, typ när jag är bara hemma som det här. Det finns ju inte så mycket mer man kan göra i den här världen just nu. Men ni förstår grejen liksom, att det är lite chill liksom. Och ni får hänga med när jag gör såna här random grejer liksom. Jag köpte en ny sån här bits, eller vad det heter. En sån nerfilare. Så den ska jag prova.
sådär. Nu har jag ingen dagar kvar. Åh, det känns konstigt. Det gör det. Jag ska ta och ta någon lätt mjukfil. Fila bort de hårda kanterna och så. And then we're done. Man brukar väl säga att naglarna ska vila åtminstone en månad om året. Det är i alla fall det jag har hört. Jag vet inte om det är exakt så. Men jag försöker ha lite mer än det. Sådär. Nu är klockan 16:45. Jag har precis stängt av datorn för jag har redigerat klart och publicerat den här bullet journal-videon då. Så det känns jätteskönt att jag har gjort det och kan nu ta och slappna av och så. Och bara ta det lugnt nu resten av kvällen. Och tanken är nu att jag ska göra en middag. Det tar ju lite tag att göra middagen. Det är faktiskt så att jag och Carl, vi har börjat att prenumerera på HelloFresh. Detta är inget samarbete. Utan vi har så här fått rabatter och så i brevlådan. Och då tänkte vi att, men varför inte testa? För att det har blivit typ så att man har kommit in i typ så här det här ekorrhjulet. Att man äter samma sak hela tiden för att man kommer inte på något annat. Så därför tyckte vi var skitkul liksom att få prova nya smaker liksom. Nu har jag gått till köket. Men vi fick hem kassen i tisdags. Och har gjort 2 stycken rätter so far. Vi har gjort den här som vi gjorde igår. Det var carbonara och het chorizo. Och apelsinsallad. Alltså den där apelsinsalladen. Alltså den var helt gudomlig alltså. Så den kommer vi göra jättemycket framöver. Sen så har vi också gjort den här. Det är gul thai curry med kyckling, jasminris och jordnötter. Den. Och de andra 3 vi har är Korean style tortillas, alltså tacos, med nötfärs, spetskål och picklad gurka. Sen så har vi Caesar style kycklingsallad med vitlöks, krutonger och senapsdressing. Den tänker jag ska ha till lunch imorgon. Och sen så har vi då fläskkött i krämig honung och senapssås med potatis och äppelslaw. Och det är då den här. Så den tänkte jag att vi ska göra idag. Det känns som att det här passar till liksom nyår och så. Visst äter man kött och potatis på nyår? Vad vet jag. Vi har alltid ätit hamburgare och pizza. Men ja, ja. Allting kommer liksom i så här. Här är en påse för allt som är för den här maträtten. Här är en påse för allt som är för den här rätten. Men vi packade upp alla dem. Och så har vi ändå lagt det liksom prydligt. Allt i sig liksom. I kylen. Egentligen kan man bara tjuffa in hela den där påsen i kylen. Men vi gjorde inte det. Så, vi har potatis. Vi har matlagningsgrädde. Och här var det då. Så nu ska jag helt enkelt ta och typ dra på en podd tänkte jag. Och så ska jag göra mat. Trevligt ju. Yeah. You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough. And nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that, because you don't know who you're gonna be, who you're gonna be, who you're gonna be. Klar. Och ni ska få se hur det blev. Först ut har vi potatis med dill och salt. Vi har kött, vad var det? Jag minns inte vad det var för kött. Vi har en sås och någon märklig sallad med, jag vet inte vad. Alltså det är så gulligt. Alltså vad vi märker med honom det är att han är verkligen så mycket mer sällskapssjuk än vad Alfons är. Rasen är ju redan sällskapssjuk, men han är ju verkligen ännu mer. Och liksom bara man typ så här snuddar vid honom så börjar han liksom spinna. Och han är lite rolig så i att han kan gå iväg och leka, men sen när det har gått en stund då måste han upp och få lite chill. Sen kan han gå iväg igen och sen kommer han tillbaka när han behöver
Lite gos helt enkelt. Alfons har ju blivit lite mer så här självständig. Att han inte lika så needy, så att säga. Utan han ligger ju där på sitt träd, sin favoritplats. Och det är väl så, alltså han är liten, han behöver kärlek, han har behov av närhet liksom. Då ska han ju få det som ett riktigt barn liksom. Medan Alfons, han är äldre, han klarar sig liksom så. Givetvis så får han ju kramar och pussar och sånt, men ni förstår ju. Will it be just the two of us? Yet again. Jag har börjat kolla på Bridgerton, Miss Bridgerton, vad heter den? Jag måste hinna klart avsnittet innan bingolotto börjar, vad sjutton är det här? Nu är det dags. Jag är redo, G54. Sådär. Oj, det går snabbt. Alltså första gången jag körde bingo på uppesittarkväll, det var förra året. Jag har aldrig gjort det innan. Bram högt. Gustav 49. Nu har första bingot varit. Jag har inte vunnit någonting. Jag var en från en ny bingolott. Och jag var två ifrån en bil. Det är sånt. Det är en knut. Alltså jag sitter på riktigt med. Alltså this is a mood. Jag har massagegren igång. Jag fick den av Carl i julklapp. And I'm thriving. Vänta på nästa bingolotto. Fyran. Nej, trean. 17. Trean. Och Alfons har vaknat. Hej gubben. Nej, nu ska han gå till sitt träd. Alltså fattar ni, alltså på förra bingot, jag var en ifrån en bil. En ifrån en bil. Och så var jag en ifrån 10 000 kronor. Alltså gånget, just jag har ju skjutit en gång i två lapp. Så jag var en ifrån två bilar. Snälla. Och sen så var jag en ifrån 10 000 gånger två. Niklas 34. Jag är så ensam. Så där, nu är klockan faktiskt 12:30. Så började smälla ute. Så att jag kunde inte filma. Katterna blev oroliga. Och då gick Alfons in under sängen. Och Kasper följde efter dit. Och ja, han började också bli lite orolig. Så att jag satte på musik på tvn. Och sen så fixade jag blöt mat åt dem. Så att de kunde sitta och äta. Ja, och så var jag där inne. Och ja, försökte ha glatt humör. Vi ska kolla och se hur de mår. Ja, fy, alltså jag var nojig över detta. Men det gick ju bra. Alltså det finns ju värre liksom. Hej. Han verkade inte riktigt liksom fatta vad som hände. Han reagerade inte så starkt så som Alfons gjorde. Inte för att Alfons heller reagerade starkt, men ja, han reagerade inte lika starkt helt enkelt. Men verkligen så skönt att, för detta var liksom första nyåret med dem liksom. Så det är skönt nu att jag vet, ja, att det gick ändå bra. Jag kollade ju inte på någon raket själv. Jag pallade inte bry mig när katterna är lite oroliga. Så vi har ju en familjehund, Kila. Och hon är också jätterädd för smällar och sånt. Ida håller ju på att träna Kila för att lugna ner sig. Så typ så här att hon får äta när man sätter på raketer i bakgrunden och sådana grejer. Så att hon har jobbat på det. Och också så här med skott och sådana saker. Men alltså det är så fruktansvärt hur, alltså vissa djur blir verkligen livrädda och de kan dö liksom. Men nu är jag helt dränerad på energi. Så jag ska nu ta och borsta tänder och gå och lägga mig helt enkelt. Men tusen tack verkligen för att ni följde med mig idag. Det var faktiskt väldigt, väldigt mysigt. Jag tar jättegärna och gillar videon om ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera ifall ni inte har gjort det. Jag ser att många som följer mig inte prenumererar. Vilket är synd, för då kan man missa när jag lägger upp en ny video. Men tusen tack verkligen för att ni kollade. Gott nytt år på er förresten. Jag vet inte om jag sa det. Men gott nytt år. Jag ser så mycket fram emot 2021 som man säger nu med er. Ni får det jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!